The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Lego Dimensions. Lego Dimensions, vår Let's Play. Idag är ingen unboxing, utan idag är det allvar. Idag är det allvar. Vi ska ta oss in i portalen idag. Och det har vi inte gjort innan. Vi har inte varit inne i portalen. Någonting. Vi har vår gubbe här. Vi har Batman, vi har Gandalf och vi har Wildstyle. Eller heter Wildstyle. Vi säger Wildstyle. Så vi ska in i portalen. Ska vi se vad ska vi göra. Men innan dess så måste jag säga tack så mycket för supporten i de andra avsnitten. Det är fantastiskt att spela in detta. Det är jättekul. Så tryck gärna en tumme upp innan vi drar igång här och slägg gärna in en liten prenumeration. Och har ni inte sett unboxingarna så klicka i min beskrivning i filmen här. Under, jag har en länk till min playlist eller spellista där jag kommer lägga upp alla mina unboxingsfilmer och sen har jag en separat då för Let's Playen. Så, vi hoppar in som Batman tror jag. Så går vi bort till portalen så får vi se var vi tar vägen. Vi hoppar in där. Holy, nu drar vi. Oh, coolt. Läcket. Vi är... Jag kan röra Gandalf. Weehoo! Var kommer vi nu då? Var tar vi vägen? Nej, ingen aning. Det här ska bli fantastiskt kul. Nu! Oh! Trollkarlen från Oz. The Wizard of Oz. We are not in Gotham anymore. I would have had a more pleasant journey on the back of that Balrog. It's so colorful. Yes, it is rather pleasant. I can't see Metalbeard. Well, something's close. You're still tracking that signal. This way. Oh, kolla här. The correct course of action is simply to... Men innan vi drar igång här nu så tänkte jag att... hur långt kan vi gå här egentligen? Åh, där tar det stopp. Jag tänkte att vi skulle spela lite med de andra gubbarna vi har. Eller de vi har gjort en liten unboxing på. Så jag tänkte att vi plockar bort... Gandalf. Där. Adjöken. Och vi tar bort Wildstyle. Sådär. Vi behåller Batman. Sen drar vi in Emmet. Emmet får vara med. I am so pumped up. Och sen drar vi in den här pojken. Oj. Okay. What do you need me to poke with a stun rod? Och då har vi ju han Akutrup Aku heter han ju. Vi har Emmet och vi har Batman. Så vi drar vidare med Emmet. Plocka pengarna måste vi göra. För jag vet inte vad vi kan använda pengarna i detta spelet. Men i de andra spelen så kan vi faktiskt köpa saker. Åh, herregud vad jag pratar mycket där. Andas. Så, där. We need to find a way to get past this roadblock. Let's look around. Ja, vi tittar runt. Hey, it's Batman! Awesome! Are you the jerk Batman or the good one? Vi har någonting här inne. Där har vi någonting. Kolla den. Den. Eller är det Batman som kan ta den? Vi prövar det. För den vill jag ha ska sitta där. Hoppej. Able to figure this out. I am Batman. I'm Batman. After all. Här kan vi bygga någonting ju. Åh, kolla! Och pengar fick vi. I want the money! Där glömde vi några. Den då? Kan vi ta sönder den? Så är ännu mer pengar. Yeah, boy. Vi ska se här. Den.
Remember, you can use the grapple carrier by Batman to attach onto these orange handles. Yes, tap it bully. Okej. Okay. Mm. Så vi kastar dit. Och så tar vi B. The world's greatest detective strikes again. Jo, just det. Just det. Vad är det här? Okej, du sover då, ja. Mm-hmm. Ja, det är ju de blommorna i Wizard of Oz. The effects of those flowers are so strong. It's almost like poison ivy's behind this. Man kan nästan tro det. Vehicles such as the Batmobile can drive over purple poppies to avoid the sleeping effects. Okej. Okay. Place the Batmobile on the panel on the toy pad and press Y to get in and drive it through them. Frågan är, måste vi använda Batmobilen? Kan vi inte använda den här till exempel? Ser ni, det är väldigt där har vi den. Vailosso trapped on the fasten heter. Men vi sätter den. Där. Då får vi in den. Och då kan vi ta M1 på den. Ska vi se om M1 kan hoppa upp. Nej, han kan inte heller göra det. Han somnar. Det måste vara en bil. Mhm. Så då tar vi bort Velociraptorn. Frågan är om det måste vara Batmobilen. Om vi tar grävskopan. Den då. Kan du köra den? Mm, kom igen. Kolla! Det funkar hur bra som helst ju. Det behöver inte vara någon Batmobil här inte. Flytta på dig. Så. Så då borde vi kunna ta bort den så. Där. Mm. Har vi någonting här uppe? Oh. Is that singing? Because of the wonderful things he does, we're out to see the wizard. It's not just singing, it's a singing scarecrow, amongst other oddities. The scarecrow. Oh! I knew it. The scarecrow. Inte det Scarecrow en bad guy i Batman också? You're coming with me, Scarecrow. Another one to join us on our journey. And what are you missing? A sense of humor. Hand him over. But why ever would we do that? Because he's a heartless villain. No, I'm heartless. He's brainless. He's still a villain, though. I say something scary. What? Is it Toto again? Oh my, you are heartless. Uh-oh. No. Oh no, not another tornado. Nay. What on Middle Earth is going on? Yeah, who is precis. That laughing? I don't know. Look, is that one of the pieces from the gateway? Yes. Let's grab it and get out of this place. Mm-hmm. Let's do it. Då ska vi se. Kan vi gå här borta och kolla vad som finns här? Där borta några burkar upp så här. Yeah, boy. Characters can use the relic scanner to find hidden Lego objects. Oh, bra. Men då plockar vi bort dig. Och så sätter vi dit Wildstyle, så får vi se. Vänta. Hon måste nog vara på den där. Där uppe måste hon vara. Tror jag. Så vi plockar bort den så. Och sen sätter vi tillbaka henne där uppe. Då tror jag hon kan använda sin scanner nämligen. Så. Nej. Hon måste vara på. Nu blinkar den för fullt här så vi sätter henne där nere.
Oh! Batman! Here you go! Och så drar vi upp den. Oh yeah! Vad är det där för någonting? Aha! Nice, nice! Nice bajs! Sådär, där har vi en bajssök till. Och en bajssök. Jag tycker vi drar vidare så får vi se var vi kommer. Men vi är i alla fall inte i Kansas anymore. We're not in Kansas anymore. Boop! Här är massor med pengar som vi tänkte, som jag tänkte att vi skulle ha. Åh, där somnade vi igen. Jädrans blommor. Vi springer runt så. Det. Åh, där borta har vi den till portalen. Ska vi se om vi kan ta den här. This has been remarkably easy, hasn't it? Oh, you just had to jinx it, didn't you? Had to jinx it. Now that meddling Joker is gone, all of Oz is mine. So long, Dorothy. So long. What's that? Something magical? It looks so pretty. It feels so powerful. They can't have it. It would appear we're not the only ones interested in the gateway pieces. No, no. Get away from my property! Whatever it is! We've got monkey dive bombers! Uh-oh. This place makes Cloud Cuckoo Land look normal. Wicked the Witch of the West. Så nu ska vi krossa henne med. Vi har ju henne som en funpack också. Så vi ska faktiskt ta och öppna henne i ett framtida unboxing-avsnitt. Då ska vi se om vi kan find gravity. Oh, Wicked Witch spelar. Måste vi ta bort dem därifrån? Så. Vad ska vi sätta där då? Vem ska vi ha där? New character detected on the toypad. Please, vi sätter dit Gandalf här. För den börjar lysa rött här ju. Okay, this has been awesome. We should do it again sometime. Vi gör så då. Nähä. Oj, han ramlade. Så där då. Ska vi ta bort och sätta alla gubbarna på den här istället? På den sidan. Och vi kan inte röra oss eller? Nej. Vad är det jag ska göra då? Ja, det är Batman. Batman sitter ju fast där ju. Så. Vi tar bort Gandalf. Så, flyttar Batman dit. Så ja. Där löste vi. Din lilla gröna Kermit, höll jag på att säga. Vi gör så här. What are you flying fools waiting for? Där! Boom, shakalak! Haha, det fick du där. Flying monkeys. Flying monkeys, ja. Oh! Vilka apor! Så där. Fick jag två stycken samtidigt där. Boom! Tre stycken. Okej, då ska vi se. Ska hon... Då är det dags att flytta gubbarna igen. Vi flyttar över dem till den här sidan. Där, och vi tar dig. Så!
Du-du-du-di-du-di-du-di-du-du-du. Kom hit här. Batman, din... Batman dog. Right. No more Mr. Nice Bat. No more Mr. Nice Bat. Kom igen. Där. I'll teach pesky little troublemakers like you to get in my way. Så. Oh, aj. Du, din lilla apa. Med rätt ord. Apa är du. Betoning på apa till och med. Så, det. Yeah. Vad har vi, häxan? Där uppe är häxan. Och så måste vi flytta gubbarna igen. Så. Eller är det bara en gubbe man behöver flytta åt gången? Där ja. I'm a bat. Man. Without my sister's ruby slippers, you're no match for me. Mm-hmm. Yes, go away. Som ni ser i de här cutscenes som också emellan här så är det ju faktiskt det är Batman, det är Gandalf och det är Wildstyle. Och det är ju bara för att det är de som är i startpaketet, så de är ju alltid med i grundpaketen om man säger så. Här tror jag vi kan spara någonting, va? Säger vi continue. Så det är, vi fortsätter så får vi se var vi kommer. Häråt kan vi inte gå, eller? Där är någon. Au! Vad är du för växt? Usch då. Men om vi nu ska ta och byta gubbe så skulle vi faktiskt kunna ta bort Wildstyle. Och lägga till han. Från Jurassic World. Okej, jag är här. Sorry, but I didn't bring the raptors. Åh! Äckelapor! Där. Smakad soja. Nu ska vi se. Ska vi däråt eller ska vi hitåt? Och det kläs på näsan givetvis. Frågan är om vi kan... Där ska vi se. Only character such as can destroy silver Lego objects by using the silver Lego blow-up ability. Är det har jag några mer sådana som kan göra det? Nej. Wicked Witch. Cyberman, Wicked Witch. Cyberguard. Taunter Vision är från... Simpsons, Samurai Mech, Sentry, Slime Shooter, Terror Dog, Police Car, Rebuild 3, Banner, de här har vi ju inte. Inte någon av dem, vi har inte någon Rebuild alls. Jaja, vi får dra upp här då. Det är någon som glimmar upp så jag tänkte att vi kastar den här där. Oh! What do you think you're doing? Are you? Han kastar äpplen och skit på oss. Och så kommer det såna här apor. Boom, shakalak. Vänta. Det är ju oj, aj. Det är ju Lego grejer här. Så där ja. Kan vi bygga någonting av dem där eller? Kolla! Vad ska vi göra med den då? Can interactive geometry magic effect around them? Okej, okay, så vi säger så här. Bye bye, Emmet. Åh, hallå, hallå, Gandalf. Så ja. Så ja.
Så vi tar pengarna som vi förlorade där. Så vi inte förlorar någonting. Gandalf. Där. Vad ska vi sätta dig då? Där ja. Var det en såg? Var det en såg vi byggde? All right. Vi drar vidare så får vi se. Vi ska nog upp här då. För jag tror inte vi kan gå här eller? Nej, det kunde vi inte va? Så vi provar att gå upp här. Det ser ut som vi kan gå där. Det kunde vi inte alls. Hur ska vi komma förbi då då? Han har ju kniv faktiskt. Så det borde vara easy peasy med honom ju. Här är någonting. Only characters such as Superman can destroy these cracked Lego walls by using their cracked Lego ability. Vi har ingen. Vänta. Det hänger bra. I'm gonna leave this one to the experts. Character says they can use the relic scanner to find hidden Lego objects. Okay. Så vi kollar vad som finns mer här nu. Ta pengarna. Oh jädrans. Only character says just. Vem är det då? Ah, det är Peter Venk, men det är Ghostbusters va? Can clear ghostly swarms by using this suspend ghost ability. Så det är bara Peter Venkman som kan ta sig igenom där. Och vad stod det på den här? Säkert en relic ability. Ability on glowing purple panel. On toy panel. Okej. Så. Vem ska vi ta bort? Vi tar bort Gandalf. Sätter dit Wildstyle. Let's do this. Yeah, let's do this. Där ja. Vill du ha Wildstyle på den? Då får du henne på den. Så. Only characters are set to Superman can destroy cracked. Vem har vi med? Vi har Bane, vi har Cole, Cragger. Cragger har vi ju, men vi har inte packat upp han. Cyborg, Gimli har vi inte heller packat upp. Homer Simpsons, Game King, Superman, Wonder Woman. Har vi också Scooby Snack. Velociraptor. Velociraptor. Velociraptor heter den. Nej. Det gick ingenting va? Och jag ser en sak vi skulle kunna använda direkt här nu och det är Batman. Så vi kör ner den. Så det är jag. Kan vi bygga någonting av dem? Och här kommer har vi ju faktiskt. Aj. Only characters such as Superman can destroy. Ja, det vet vi redan. Men är du en superbyggare? Hood Larry. Då ska vi se. Har vi någonting kul här i? Vi sätter dit Gandalf också. Så får han vara med och leka lite. Så det, då ska vi se. Har du. Kolla. Vi bygger ihop lite grejer här. You cannot fool an Astari. Och hur ska vi ta oss över här? Ska vi köra någonting där då? Okej, då tar vi in.
Batmobile. Och lägga på Gandalf. I think this contraption could almost give Shadowfax a run for his money. Nu ska vi se här. Då kör vi. Vi kör. Oj, oj, oj. Say, that was rather exciting. Kan jag hoppa ut här nu? Och då gick de här sönder. Fast den var bra. Det innebär att vi kan ta oss vidare nu. Så vi tar alla mynten här. Där ja. Så. Åh, aj, aj, flytta på er. Jag ska flyga. Hur kom ni över? I det här stora hålet. Nej, skitsamma. Vi drar oss vidare här nu. Oh, häxa. Vi tar sönder henne. Mm-hmm. Så, där. Vi drar oss vidare uppåt här. Och där de är mössorna med ju. Har ni inte sett filmen Trollkarlen från Oz, så gör det. Det är en film från 1900... Kan det vara ifrån? 1920-talet. Den är jättegammal, den är nästan 100 år. Men den är helt i färg och allting och den är faktiskt väldigt, väldigt bra. Det är min favoritfilm när jag var liten. Och det har kommit en ny version också nu. Oh. Coolt Lego-bygge. Coolt Lego-bygge. Här har vi en till. 3 av 5. Har vi missat någon sån än då? Jag tror vi fick någon som var här. Hur ska vi göra nu då? Jag tror vi ska ta Batman till detta. Kan vi få ner den helt? Någonting gör han i alla fall. Så ja. Oh! Prepare to see some fireworks. Då har vi en till sån där. 4 av 5. Fireworks, vad menar han med det? Och den med. Nu så. Har vi någonting här vi kan bygga nu eller? Eller är det bara... Om vi kastar ner dem helt så borde den ramla ner på den där nere. Hjälpte ju inte ett smack. Prepare to see some. Vi har den bilen. Jag tror vi tar bort Batmobilen. Det känns som vi har missat en gubbe någonstans. Det är lika bra att springa och kolla det. Jag har inte missat den här i alla fall. Jo, där är den. Där var den. Så, då ska vi se vad vi har här uppe och erbjuda då för att komma in. Han sa någonting om förverkeri. Om Gandalf
Nu ska vi se. Nej då, det gick ingenting det heller. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Nu bygger vi någonting. Och vad är detta för någonting då? Remember you can move and power Lego objects by using an elixir. Just det. Så då tar vi och sätter dit Batmobilen igen. Så där. Så där. Då tar vi köp bilen här, flytta på dig. Oj. Där ja. Kolla. Boom. Då hoppar vi ut och kollar vad som står på den här. Characters such as can use the relic center to find hidden object. Okej. Då ska du in på den sidan. Där har vi en hidden object. Så Batman. Do something about it. Haha. Kolla. Vi kom in. So you made it inside, did you? Well, I hope you like it here because I'm gonna make sure you never leave. Ja, ska vi se. Då ska vi se vad hon ska göra. Hon stänger in sig. Hon är bajsnöd eller någonting. Jag tror vi gör så här. Hopp. Bort mig. Där. Jag vill kunna spara här. Där. Var en kvar. Sådär ja. Där sparar vi. Jag tror vi sätter stopp här för idag. Och så fortsätter vi härifrån i nästa avsnitt. En liten cliffhanger. Men jag tror att vi kommer besegra den här lilla häxan i nästa avsnitt. Sen drar vi vidare i vår Let's Play här i Lego Dimensions. Glöm nu inte tumma upp, kommentera och släng in en liten prenumeration. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!